Jag vet inte, det kan ju vara med konjunkturen det yttre. Eller så är det för att du har lossnat någonting inuti mig själv. Så är det antagligen. Det är det enda vi, enda vi liksom kan egentligen ja. riktigt ha styr över är oss själva. Så är det. Nej, men jag, jag, jag tror ju stenhårt på det. Att eh, vi lever i en tid där vi också som företagare mycket, med, med mycket kortare intervaller måste reinvent ourselves hela tiden. Det behöver inte vara så natt och dagigt. Det kan ibland bara vara lite grann. Att man skruvar lite, man paketerar lite bättre. Man, man, man förstår sin marknad. För jag, jag tror att summan av det vi har pratat om här handlar väldigt mycket om det här att sociala medier idag ger dig en... Det, det, är, det är ju också ett fönster ut för att Ta tempen på din marknad för att se lite. Men vad pratas det om? Vad händer? Vad är det som är aktuellt? Vad är det top of mind? Eh, liksom, vad, är några trender jag behöver ta hänsyn till? Hur påverkar konjunkturen den och den målgruppen? Ska jag titta efter någon annan? Vad är min roll i hela det här ekosystemet? Och behöver jag förändra någonting för att eh, nå ut då? då eh, eller hjälpa min målgrupp? Och, och jag, jag skulle säga så här... att. Om vi hela tiden har, vilket jag påstår att sälj... Eller, jag, jag går ju ut idag på ett korståg med att försäljning är service.